Hej allihopa! Mitt namn är Paul och jag är ordförande för föreningen Ekonomerna. Och tillsammans här sitter jag med. Ja, hej! Sofia Shakibi heter jag. Jag jobbar som företagssköterska på studenthälsa på Stockholms universitet. Och jag och mina kollegor, vi erbjuder våra tjänster till studenter på dels studenter på Stockholms universitet, KTH och 8 andra skolor. Det vi gör är att vi erbjuder individuella samtal och sen vi har en del workshoppar och aktiviteter som är riktat mot fysisk och psykisk hälsa hos studenterna under studietid. Vi har också en webbportal som heter studenthälsa.se och där kan man hitta massa självhjälpsmaterial, intervjuer, råd och tips kring hur man ska ta hand om sig under studietiden. Och det är fri och det är nationellt och det är för alla studenter på universitet. Kul! Tack att du kom. Tack själv. Så varför är det så viktigt att prata om mental hälsa idag och särskilt bland unga? Just det. Men alla mår dåligt ibland och det är helt normalt att känna sig stressad, orolig, till och med överväldigad ibland. Men om den pågår länge utan att få hjälp eller återhämtning, då kan det bli ett större problem. Det kan ha både fysiska och psykiska besvär. Man kan få konstant ångest, det kan bli som problem, koncentrationssvårigheter som påverkar studierna. Man tappar motivation. Och om vi skulle prata om fysiska symptom, det kan påverka sömnen, det kan bli huvudvärk, magont och allt sånt där. Så att ju längre man går och bär det på det själv, då blir det jobbigare att ta sig ur det. Och varför just unga? Ja, men unga, de är omringade av massa saker, allt från prestation och höga krav, det kan vara studier, det kan vara jobbet, det kan vara plugget och Instagram och framtidsplaner. Det kan vara stora förändringar de går igenom, att flytta hemifrån, byta stad, ekonomi. Det kan vara sociala medier också, som man tittar på sociala medier, man jämför sig med andra, det är någon annan press. Osäker framtid, allt från klimatångest, bostadsbrist, arbetsmarknad. Och därför det är viktigt att man tar tag i det ganska tidigt och ber om att få hjälp med det bland unga. Och du kanske nämnde det innan, men vilka är de vanligaste psykiska utmaningar du ser hos unga idag? Hos de som söker till oss, då är det vanligt med stress. Det kan vara en del studierelaterad stress, tentaångest, perfektionism, nedstämdhet, prokrastinering, ensamhet och sociala utmaningar. Och det här är förutom de fysiska besvär som man kan få på grund av psykiska besvär, som svårigheter och kroppsliga besvär. Okej, intressant. Så hur påverkar sociala medier vår mental hälsa, både positivt och negativt, tänker jag? Ja, bra fråga. Alltså, den positiva delen, men det kan vara ett sätt att koppla av ibland och hålla kontakt med andra eller uppdatera sig om världen, vad som händer. Det kan ge gemenskap om det används medvetet. Men de konkurrerar ofta om vår uppmärksamhet såklart. Så att om man skulle säga det negativa med sociala medier, då är det så här att det kan bli ett flyktbeteende från stress eller obehagliga känslor, vilket på sikt kan öka oro och ångest och till och med minska motivationen, typ att man tappar motivation att studera eller göra de saker som har varit viktigt i livet. Okej. Vilka tecken kan visa att någon mår psykiskt dåligt? Det är olika tecken, både kroppsligt och psykiskt. Det kan vara allt från brist på energi, svårt med koncentrationen, mental trötthet till exempel.
Som problem, huvudvärk, ont i magen, hjärtklappning. Man blir mer irritabel och minskad lust till att göra aktiviteter som man tidigare liksom tyckt om. Alltså, ja. Och sen det kan bli så småningom svårt att hantera vardagen till och med, eller studierna. Ja. Så att det är viktigt att man söker vård i god tid liksom, innan det blir liksom allvarligt. Lite för sent. Absolut. Och kanske den viktigaste frågan, vart kan man vända sig om man behöver hjälp eller stöd? Ja, bra fråga. Hos oss på Studenthälsa kan man alltid söka hjälp eller samtal. Vi erbjuder begränsat antal samtal. Vi har psykologer, kuratorer och företagssköterskor. Vi pratar om typ levnadsvanor till psykisk hälsa. Man kan vända sig till vårdcentralen om man har haft någon långvarig psykisk ohälsa. Då rekommenderar vi att man vänder sig till vården. Och sen som sagt tidigare på studenthälsa.se, det finns jättebra material, självhjälpsmaterial om hur man kan liksom ta hand om sig. Så det är mina korta tips till de som behöver hjälp. Superbra ju att det finns så mycket att hämta. Ja. Men hur kan man hjälpa en vän som mår dåligt? Om man själv mår bra med en vän? Ja, jättebra fråga. Ja, men försök att liksom, om du ser att någon av dina kamrater, kompisar mår dåligt, så försök att starta samtalet med din kompis eller klasskamrat och vara lyhörd. Lyssna utan att döma. Uppmuntra att personen behåller rutinerna som är viktigt. Typ sömn, mat och rörelse som är väldigt viktiga. Erbjud din kompis att göra saker tillsammans. Hjälp din kompis att söka professionellt stöd om det behövs. Till exempel följ med till studenthälsa eller till vården. Visa att det är okej att må dåligt och det minskar skam hos den här personen. Du kan även höra av dig till oss på Studenthälsa om du känner dig osäker hur du kan liksom hjälpa din vän, så kan vi hjälpa dig. Superbra ju, vad kul. Och men vad kan vi som individer göra för att minska det här stigmat kring mental hälsa? Ja, då är det bra att våga prata öppet om hur vi mår och dela erfarenheter med varandra. Och bemöta oss själva och andra med självkänsla och inte vara så kritisk om hur vi mår liksom. Använd resurser som finns, föreläsningar, workshoppar, självhjälpsmaterial. Och försök att normalisera samtalet kring mental hälsa och att visa det styrka om att be om att få hjälp och bryt tystnadskulturen kring det. Jag tror också att det är en bra idé. Yeah. Och vilket viktigt budskap vill du ge till personer som kämpar just nu? Ja. Du är inte ensam. Alla mår dåligt ibland och det finns saker du kan göra för att må bättre. Även om det känns tungt just nu, men börja med små saker. Behåll grundläggande rutiner som att försöka äta regelbundet, få till sömnen, rör på dig, behåll sociala kontakter. Det här med familj och vänner som är jätteviktigt. Försök att vara med mycket i naturen. Och planera liksom för daglig återhämtning. För att återhämtning det är inte bara helger. Försök att ha planering för att återhämta dig olika stunder under dagen. Våga be om hjälp. Prata om hur du mår. Så att ta små steg som gör stor skillnad. Och vi finns här för om du behöver hjälp. Och du som student kan söka till oss på Studenthälsa och jag påminner om studenthälsa.se. Där kan du hitta mycket bra material också. Och ta hand om dig för att du förtjänar det och lycka till. Tack så jättemycket att du kom hit idag. Tack själv. Jag tror det här kommer hjälpa väldigt många. Ja, det Tack. hoppas jag. Tack. Hoppas ni tyckte om detta.